I Umeå kommun så lägger vi stort fokus nu på att ta fram en plan för digital omställning för hela organisationen. Och det här är ju för att vi behöver tackla de utmaningar som vi alla står inför. Det är kopplat både till demografi, det är kopplat till klimat, det är kopplat till säkerhet. Det finns flera områden. Och för att göra det här då på ett systematiskt sätt och se att vi tar oss i rätt riktning, så då behöver vi helt enkelt en plan och sen en handlingsplan för att bedriva aktiviteter och ta oss framåt. Utöver det så blir ju en konsekvens att vår egen verksamhet, digital omställning och IT, också behöver ställa om så att vi kan ge rätt stöd till de övriga verksamheterna i Umeå kommun. Och det innebär ju bland annat att vi behöver stärka våra förmågor kopplat till utveckling. Vi behöver också jobba med effektivisering av våra förutsägbara leveranser. Och vi behöver jobba för att stärka vårt partnerskap och samarbetsformer så att vi gör resan tillsammans med verksamheterna. Just det. Och ett ganska omfattande arbete låter det som. Sådär. Vilka era stora utmaningar i det här arbetet skulle du säga? Ja, det är ju väldigt många parallella spår som vi behöver jobba med samtidigt. Så att den största utmaningen är ju egentligen inte att börja på allting på en gång så att det blir övermäktigt. Utan att se hur kan vi balansera att arbeta med den tekniska skulden, jobba med säkerhetsfrågor och naturligtvis ta vara på de nya möjligheterna. Och mycket av det så kokar det tillbaka till att jobba tillsammans. Och för att jobba tillsammans då behöver vi starka relationer. Så att egentligen grunden är relationsbyggande och få tillit i verksamheten. Att släppa in oss, bjuda in oss i ett tidigt skede så att vi kan lägga den strategiska agendan tillsammans. Bearbeta och leverera. Och det klassiska också att inte ta för stora steg utan att hellre börja i en liten avgränsad del och ta hem nytta. En nytta som vi också ska kunna påvisa och sen ta nästa steg. Det brukar vara en framgångsfaktor. Och sen naturligtvis behöver vi också jobba med att vara en attraktiv arbetsgivare så att vi har förmågor som kan leverera på allt det här. Så att förutom allt bollande med saker som ska göras så behöver vi också aktivt bibehålla de medarbetare som vi har. Jobba med både upskill och reskill, för det vi gör idag det kommer vi inte att göra imorgon. Och kunna attrahera nya, unga, drivna förmågor som kan få stöd av seniora personer att växa och utvecklas. Så att det är många spår här. Det är väldigt många spår. AI, är det någonting som kan hjälpa er på traven inom något av de här spåren, skulle du säga? Ja, men det vill vi ju tro. AI är ju en möjliggörare och det är ju ingenting som är valbart. Det kommer ju att finnas med oss. Så att det är att hitta hur kan vi dra nytta av det här. Få bort kanske onödiga arbetsuppgifter. Automatisera i högre grad men samtidigt göra det på ett ansvarsfullt sätt. Det blir ju väldigt viktigt. Så att vi tittar på frågan. Vi har gjort något initiativ med en tidig chatbot. Men det är ingen superstor användning av. Så nu håller vi istället då på att införa en pilot för Microsoft Copilot mot 365-miljön. Och det hoppas vi kunna vara förberedda och kunna dra igång ungefär till sommarsemestrarna startar. Och det finns absolut en förhoppning om att det här kan bidra mycket. Sen ser vi att den riktiga potentialen, den kommer ju när vi har vidareutvecklat vår förmåga för att vara datadriven. För då skulle vi kunna se en större tillväxt med vad AI också kan generera i form av automatiska beslut eller helautomatiserade processer. Ja. Omfattande arbete minst sagt. Sådär. Målbild då? Om vi säger om 24 månader, 2 år. Vart har ni kommit i det här arbetet då? Ja, men då tror jag att vi har kommit en väldigt bra bit på väg mot de målbilder som vi har satt upp i våran plan för omställning. Vi har etablerat de här nya arbetssätten så att vi jobbar verkligen nära verksamheterna. Vi har hittat våra arbetsformer för att i lagom bitar ta oss an omställningsutmaningen.
Vi har använt och kommit igång med bland annat AI, men också just den här datadrivna grunden på ett annat sätt som ska hjälpa oss. Och naturligtvis i det då ytterligare automationer som stöttar oss. Så det är målbilden de kommande 2 åren. Ja, men lycka till med det och tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket.